Välkommen till Nuva AB. Vi erbjuder en rad olika tjänster inom undervattensarbete, såsom borrning och sprängning, svetsning och skärning av stål under vatten, högtrycksspolning och mycket mer. Alla våra arbetsdykare är certifierade av Försvarsmaktens säkerhetsinspektion och har gedigen tilläggskompetens. Vi är även certifierade av både Arbetstilsynet och Petroleumtillsynet för yrkesdykning i Norge. Särskilt specialiserade är vi på sjöledningar och Nuva kan stå för ett komplett utförande från projektering till efterarbete, såsom tryckprovning och desinfektion av dricksvattenledningar. Kontakta oss så berättar vi gärna mer om våra tjänster.